Jag ska lägga till några fler linjer innan jag är nöjd med min figur här. Och om vi tittar på bilden så ser vi här att det finns små sträckade linjer här, där, där, där. Okej. De gör vi genom att välja line. Och så zoomar vi in här. Här ska vi hitta en liten punkt. Och för att hitta rätt punkt så måste vi ha rätt snappings. Så vi väljer de här. Och vi klickar i lite fler här. Så nu hittar vi någonting som heter kvadrant. Den hjälper oss att dra en hjälplinje ner dit. Så. Vi gör det här igen. Vi tar linjen. Och vi går här uppifrån. Och så går vi rakt ner. Vi får en liten hjälplinje som blir grön. Ja, där. Så, och så kan vi dra rakt ner. För att få till det här så gäller det att vi högerklickar här och klickar i den som heter kvadrant. Det är ändpunkten eller ytterpunkten på en cirkel. Så vi gör samma sak med de andra hålen till höger här. Vi väljer line. Vi går härifrån, kvadranten. Och så går vi ner. Vi gör samma sak här. Vi får den gröna hjälplinjen. Och så går vi ner. Får du inte den? Det är kvadranten på... Ja, vi måste... Jag har ju den. Ja, men... Vi måste dra ner... Jag ska bara göra färdigt, det ska visa sen. Okej. Vi kör även den sista med gröna hjälplinjen här nere. Så. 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 Nu har jag gjort alla linjer som jag vill. Och jag ska visa en sak så vi kommer tillbaka till den. Men vissa linjer ska vara sträckade. Och jag gör nu så att jag väljer alla linjer som ska vara sträckade. Till den här linjen, den där linjen. Den här linjen. Den här linjen. Den där linjen. De ska vara sträckade. Så. Uppe vid properties så finns det olika line types. Här står det line type. Va? Vi väljer ner till other. Vi måste välja här load. Och här kan vi få in en massa. Jag tänkte så att jag kan välja in alla linjer så att jag markerar allihopa. Så. Så. Nu har jag mycket mer att välja på och jag skulle vilja ha den här en sträckad linje. Jag tar den som heter dashed och provar med den. Ja, det blev inte så mycket effekt på den, va? Vi kan klicka igen. Det beror på skalan på linjen. Vi kommer inte komma tillbaka till det. Så. Vi väljer properties och så kan vi välja bland en massa olika linjer här. Där har vi någonting. Så genom att gå till properties, välja line type, väljer other och så kan vi ladda in vilka linjetyper vi vill ha.